Hoppas kommer att få säga igen. Välkomna ska ni där vara tillbaka igen i video på kanalen. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är semifinal är det, och det är match nummer 6 i Jönköping, tror jag att den är. Jag är rätt säker på att den är i Jönköping. Match nummer 6 i det här slutspelet mellan Leksand och HV, och Leksand har matchboll med 3-2 i matchledaren om den här serien. Rögle har redan gått till final när den här videon kommer, och de var mot Växjö med 4-2 i matcher. För övrigt så ska vi kolla in linorna, och innan vi kollar in linorna ska ni ge den här videon en fet like. Ni kan göra det också, kommentera, prenumerera, så på något tillsaka för att inte missa något. Ni kan samkolla in my sociala medier, och det är ytterskadorna.fs, det är ytterskadorna.fs, ytterskadorna.fs på Twitch, Instagram, TikTok och även Twitter, finns länk i beskrivningen. Ja, och sen kan ni också kolla in spellistan för SM-slutspelen och kolla in de andra videorna om ni har missat några där. Ja, linorna då. Inga ändringar till dagens match, det såg bra ut i förra matchen. Och då hör jag här att det är Marcus Davidsson, Taylor Mattsson och Jonathan Davidsson i första linjen tillsammans med Victor Sjöholm, Hugo Fransson. I en annan line så är det då Simon Önrud, Emil och Mattias Tenneby. Och då så de kör sig tillsammans med Erik Mattisson och Chad Billings. I en tredje line så är det Mikael Böttger som kör sig tillsammans med Jonas Nettinen och Ty Ratti. Och de har backarna bakom sig, Joel Aledja och Filip Westerlund. Joel Aledja som gjorde det väldigt bra i förra matchen. Sam Ignor, Jussi Klaus och Victor Ejsel är i fjärde linjen, och de har målvakterna med sig, Mantas Amalis och Gustav Lindvall. Det är Mantas Amalis som kommer stå ikväll. I alla fall, vi kör igång matchen i Husqvarnagården. Och så vi ses där. Welcome, welcome till Husqvarna i Jönköping. Det är HV71 som tar på besök. Leksand tar man på besök i Husqvarna Garden. Välkomna till den här SM-semifinalmatchen nummer 6. Leksand har matchboll, vinner de ikväll så går de vinnare. Vinner å andra sidan HV så tar man det här, den här serien till ett game 7. Davidsson lyfter in pucken. Davidsson skriner. Davidsson försöker direkt. Har Marivik får tackling. Vinner man ändå på. Täcker man skott. Kommer man in. Och det är bra räddning av Mattias Amalis. Får man undan på. HV skriner om. Såsar man upp pucken mot Böttger. Böttger drar lagskott. Kanske så rädda enkelt. Tenby. Jobbar. Laledja tacklar. Trycker till. Vinner den. Här kommer Ty Ratti. Ratti. Ratti! Lyssna där att vi får i pucken. Men Ratti testar backhand och slut. Ty Ratti nära att bli målskytt för kvällen. Som inte öronar ut. Som inte över. Skott då, det är utanför. Passar vi på blå. Mattisson bombar pucken. Täcker man avslut. Och det är bara räddat av Amalis. Två gånger om tre. Leksand har jävla flyt. Jag fattar inte hur man kan ha så flyt som Leksand har där. Får pucken till sig en miljard gånger. Det är bra av Amalis. De håller HV kvar i matchen. HV, nu får det växa upp lite här. Har vi tappat vårt spel helt plötsligt? Arnelöv kommer förbi. Ska, ja, det är så klart att den går in. Alltså herregud, den ska du ha, Lindvall, den ska du ha. Den ska du ha. Så enkelt är det bara.
Kom igen nu HV. Skottar. Det är ingen utvisning där. Det är ingen utvisning. Som vanligt. För Leksand kan inte åka utan domaren. Som är Leksandssupporter och domaren. Har han visat till genom serien. Att han verkligen är det. Nu får ni bara vinna teckningar här. Mattsson vinner första teckningen för matchen. Davidsson. För en kvittering. Det är såklart att han inte skjuter. När man drar på skottknappen. Det är bra spel. Det är bra spel. Teckning. Lättinen teckar. Förlorar teckningen igen. Det är såklart att han får pucken här. Den har så jävla tur alltså. Jag orkar inte. Och så jävla tur Leksand, alltså de har så fruktansvärt tur med allt. La Legia! Retur och den går inte in, hur fan går den där pucken in? Den går inte in den där pucken, det är bra läge av HV. Akvittera! Och så när HV kvitterade när det var ungefär 4 sekunder kvar av matchens första period. Och då är perioden slut. HV ligger under. Precis som förra matchen med 1-0. Ska man kunna vända det här också? Ska man kunna göra det? Strax igång med andra. Ja, då ser vi igång med den andra perioden. HV har ändrat lite i linorna. Bland annat går Klaus upp i första linan istället för Taylor Mattsson. Nu kör vi igång med den andra perioden. HV måste vända den här matchen. Ingen utvisning. Davidsson. Laledja skjuter ett bra skott. Ja, Laledja har varit bra i den här matchen och får mer förtroende på backsidan. Så såsar vi upp pucken för Mile. Så vi tar... Ratty som försöker skjuta. Har bra läge att skjuta. Lägger den där. Lägger den där för styrning. Åh, han har gett upp en boll Mikael Böttger. Men han får inte in pucken. Såklart att Leksand får pucken. Nej, men det är såklart att de får den igen. Avvaktande offside. Lyckades inte hålla pucken på rätt sida Leksand. Såklart. Söker passa undan pucken. Där igen, rensar. Nej, men det går inte på det här spelet. Det går inte att göra någonting. Hur fan kan det där vara utvisning då, man? Kan vi lägga över den för Laledja? Kan hitta den på mål, Laledja! Och det är så nära det mål. Det är så nära att jag går förbi. Men det gör den inte. HV har inte nått flyt med sig just nu ikväll. Ingen utveckling. Åh, vad igen alltså! Vad är det för fel? Bra vändning av Amalis. Det är såklart att Leksand får pucken. De har så jävla tur. Kan man passa när man kan passa? Nej, såklart att han får pucken. Och varför trycker ni inte på? Nej, jag förstår inte hur man kan ha så tur som Leksand har. Ingen utvisning igen av domaren. Här kommer Davidsson. Davidsson! Kommer Davidsson. Nej, såklart han bara skjuter automatiskt. Vad det gör man på det här spelet. Det är så bra. Fransson. Lägger den där för Tenerby. 8 sekunder kvar. Ingen utvisning av domaren igen. Vi kommer inte få något powerplay i den här matchen. Och det här är periodens slut. Nej, vi går inte få powerplay av domaren. Han är sån Leksands supporter alltså. Ja, 1-0 fortsatt. Då ser vi igång med den andra perioden. Och ja, det är ju inte den andra, men den är den tredje. Vi ser igång med den tredje perioden. I Leksand är det inte för det HV. I HV är det inte heller, det är Husqvarna. Välkomna till den här perioden. Davidsson.
Davidsson, har vi på väg mot kvitteringen kanske? Nej, ingen utvisning där heller. Domaren är så jävla supporter till Leksand. Solklar utvisning där. En bentackling eller en charging, vad som. Vi kommer inte få med oss något. Sjöholm. Laledja. Här kommer Laledja. Här kommer Joey. Laledja som trycker till ett avslut. Laledja. Nätteren. Såklart att han räddar. Han räddar ju allt. Deras målvakt. Laledja. Nätteren. Lägger skott. Studying. Och det. Försöker jag nu vid med. Tenaby. Går vi på jack. Försöker vi ta in i boxen. Nätteren. Vi tar skott på Hansson. Returen är det så nära hela tiden just nu. Kan vi ta över. Ingen utvisning igen av domaren. Backhand skott. Ingen utvisning igen av domaren. Skott i plocken på Kaskisko. HV får inte med sig någonting av domaren ikväll. Alltså herregud vad Leksand spelar ful hockey. Men HV får inte med sig domaren i någonting. Man får inte med sig domaren i något. Martinsson. Tack Klaus. Då har vi från Mattisson som bombar. Davidsson försöker. Får vi pucken. Klaus. Retur och det är så nära. Att Davidsson är vem det är av dem som får i pucken. Nej, det är såklart att de får mål. Eller de skjuter. Lägger bara skott på mål så får de mål. Grattis liksom. Ja, tack så mycket Amalis, det är jättetrevligt att du släpper in den pucken, tack så jävla mycket, säger jag. Vi kämpar, kämpar ut och släpper du in en sån jävla tabbe. Tack så mycket alltså. Jag är snart målvakt, tack, det är snart timeout och målvakt, utblockad. Det är inte lönt att ha en målvakt, han räddar ju ingenting ändå. Kom igen, retur! Han är så jävla tur, de har så jävla flytläxa med allt. Leksand är det sämre laget ikväll tyvärr. Men det går inte att vinna mot dem. För de ska ha så äcklig tur med allt. Kom igen. Kan jag få pucken? Nej, det kan man inte. Man kan inte få den. Jag måste se till något mirakel nu om HV ska klara sig kvar i det här slutspelet. Det är målvakten som förstör den här omgången också. Som de andra omgångarna. Det är så trevligt. Byta. Vi måste byta. Släpper han väl in det här skottet också. Ut för fan. Kom igen nu. Skott. Ja, det är såklart att det inte är deras målvakt. Deras målvakt släpper inte in något. Det går inte och tiden tickar för fort också. Herregud. Eller så tar han inte upp pucken. Och så. Nej, jag kan ju rotera av pucken trots att man tacklar, bryter! Ja, men det är såklart att han lägger den till Leksandspelaren istället för att passa till den spelaren jag siktar mot. Bra spel, bra spel. Fy fan, vilket dåligt spel det här är. Kom igen nu. Nej. Det räcker att nudda pucken för... Så Leksand... Spelare! Så ja! Så tacklar vi! Nej, såklart att han är... Slå jag! Tacklar vi! Så tacklar ni! Fuck you! Så säger jag bara. Nej, såklart jag passar. Alltså, det går inte att spela det här spelet. Det räcker att Leksand bryter pucken. Kolla. Han tappar inte pucken. Nej, det är kört. Jag tackar dig, Amalis, för förlusten. Tack så mycket, Amalis, för det här. Nej, kolla, ni ser ju. Ja, det är för sent. Tack så mycket, domaren. Och jag, Amalis, tack så jävla mycket. Tack så mycket, domaren. 5 miljarder tacklingar de ska gå ut på. Ändå drar du inget. Tack så mycket. Gratta domaren till det här. Gratta domaren. Hans älskade lag fick gå vidare. Tack så mycket, säger jag bara.
Ja, jag kan tacka målvakten också för att HV åker ut. Det är målvakternas fel. Han släpper den där pucken, han hade inte han släppt in den pucken. Det är två målvaktstabbar han släpper in, aldrig talat, det är två målvaktstabbar. Det är helt jävla sinnessjukt att han släpper in något av deras skott. Men deras målvakt ska ju rädda allt, han ska ju vara gud. Ja, det här ska, vad är, tycker ni att det där är ett bra skott där? Han ska ha den i plocken, punkt slut. Herregud. Det är nästan ännu värre. Det är ju ännu värre. Nej, de förtjänar inte gå vidare Leksand. Sorry, men jag kan inte vara med där. Jag kan inte säga att ni förtjänar gå vidare. Ni var så jävla dåliga i alla matcher. Ni har bara, de går bara vidare för att deras målvakt var en gud. Hade inte deras målvakt varit gud hade vi gått vidare. De hade en bättre målvakt helt enkelt. Som inte släppte in en massa skitmål. Och tabbar hela jävla tiden. HV är utslagna. Och Rögle är vidare och det kommer bli SM-final mellan Rögle och Leksand i år igen, precis som förra året. Men vi kan gratta domaren till det här. Jag har haft emot domaren hela jävla slutspelsomgången, herregud. Ja, då är SM-final snart. Och Rögle, jag ser redo för det. Rögle har varit bättre än HV överlag säsongsmässigt och även i slutspelet, men kommer nog bli en tuff match. Det kommer bli en tuff men Leksand har inte varit så jävla bra heller i slutspelet, men nu mot Luleå med 4-3 och 4-2. Så det kommer nog bli en jämn match serien mellan Rögle och Leksand, men förhoppningsvis är det Rögle som drar det längsta strået. Och det är även Tömmelin och Company eftersom vi spelar med båda lagen här. Så ser ni här att ja. Så där, ja, Ljungman. Och så är det väl skadad, det är väl ett skadad spelare fortfarande. Larsson är skadad. Jag tror han är skadad förresten av slutspelet, aldrig talat. Ja. Men gå folk, om ni gillar videon får ni jättegärna tumma upp den. Ni kan jättegärna också kommentera, prenumerera, stå på notiskakan för att inte missa något. Och så ses vi i finalen helt enkelt mellan Rögle och Leksand. Där jag tror Rögle kommer dra det längsta strået, tyvärr. Om jag ska vara ärlig så tror jag Rögle kommer vara lite bättre än HV och inte förlora mot Leksand. Ja, det är tufft att HV kunde förlora den här matchen om jag ska vara ärlig. Det är riktigt tufft. Jag tycker vi fick inte till det riktigt i den här matchen i vårt spel. Men för övrigt tycker jag vi var det bättre laget än Leksand, men då gick vi inte vidare så. Lite sorgset, men ja. I alla fall, vi hörs i nästa video. Ni kan kolla in mina sociala medier och sen prenumerera som sagt. För att inte missa finalen. Och så hörs vi i nästa video. Ni fattar, ska ni få det så himla bra. Och ses vi. Ha det fett. Och hej då så länge.